Varmt välkommen till Pingstkyrkan i Falköping. Jag heter Linda Andreasson och jag är en av pastorerna här, och ni har fått lyssna till Jenny och Madde som leder våran sång här idag. Nu ska jag också välkomna Frida som är en av medlemmarna i vår församling. Frida jobbar på en covid-avdelning i Skövde på sjukhuset där. Och Frida, det har ju varit ett märkligt år, det som ligger bakom. Kan du utifrån det du har varit med om ge en liten ögonblicksbild? Ja, berätta något. Jag förstår att det är en jättefråga. Ja, den är stor. Men ja, jag jobbar på en covid-avdelning i Skövde. Och vi har varit som covid-avdelning där sedan i maj förra året, då, 2020. Och vi kom ju dit när man trodde liksom att det skulle bli ganska mycket patienter. Och det var ett par veckor, kanske två, som var lite tuffa så. Och sen gick det ner och så tänkte man att amen, blev det inte värre så känns det helt okej. Men sen hände ju någonting som alla vet i november. Och det har varit ett par väldigt tuffa månader. Både för oss som jobbar med det, både känslomässigt och omvårdnadsmässigt. Så det har varit en tuff resa, får jag säga. Sen så har man ju lärt sig jättemycket, både om den här sjukdomen, och man har lärt sig mycket om sig själv och sina jobbakompisar och sådär. Och vi är ett gott gäng och vi har det jättebra tillsammans, och det gör ju också att man lyfter varandra när det är tufft. Men det har varit väldigt, väldigt jobbigt. Det har man ju förstått, att det har stormat verkligen på just sjukhuset, på den avdelningen och de avdelningar som ni finns på. Vilket har gjort att vi har känt att vi behöver be för er och fortsätta göra det. Om man tittar, nu är vi inne i ett nytt år. På ett sätt har ni lärt er mycket, fått erfarenheter, och ett vaccin har börjat användas, eller flera vaccin. Hur ser man på det här året? Hur känner du inför det här året? Ja, men man känner väl ändå lite hopp, får man väl säga nu. Liksom. Man har ändå, det har liksom gått upp och varit världens topp, och man har tänkt att alltså, ska det vara så här så det går liksom inte. Man orkar inte det, och det är ju också, det är ju inte synd om bara oss som jobbar med det här, utan alltså alla de här människorna som lider något fruktansvärt. Alltså man har sett saker som tar tag i en, som gör något med en. Så det är ju också många människor som har lidit och som har fått sluta sitt liv på våran avdelning. Och det har varit jobbigt liksom. Men nu känner man ändå efter den här toppen att det ändå börjat liksom gå ner lite. Och man kan ändå se ett ljus i tunneln, och det här vaccinet som man ändå pratar gott om. Liksom, att man känner så här att alltså, jag kanske snart kommer kunna krama min mormor och morfar igen. Och jag kanske snart kan få bjuda hem mina kompisar och få åka hem till mina föräldrar och sitta i deras soffa. Liksom. Inte sitta ute och grilla korv bara. I kylan. Nej. Så man känner ändå så här, jag känner ändå hopp liksom. Jag tror att det här, det kommer vara, det är en lång resa kvar. Men jag tror absolut att det här året kommer sammanfattas som ett bättre år än kanske 2020 gjorde, i alla fall ur covid-synpunkt liksom. Det tar vi med oss som ett bönämne. Och om vi tänker där på han som hör på våra böner, hur har det varit, hur har tron varit i det här? Det här året, hur har tron på Gud för dig varit? Har Gud varit viktig? Ja, absolut. Det har ju varit mycket liv och död, kan man ju säga. Och där får man ju ändå säga att man är väldigt tacksam över att man tror på någonting som efter det här livet liksom. Sen så det bär jag med mig liksom som en styrka, att när livet här är slut, att man ändå tror på något högre och att det blir något mer efter det här. Men också liksom en tacksamhet över att vara människor ändå, liksom medicinskt.
vad människor idag är, vilka läkare det finns och liksom vad människor är kapabla till att ta fram på väldigt kort tid, och vad vi ändå har lärt oss om den här sjukdomen och vad vi har fått. Det vi kan göra för patienterna är ju fantastiskt liksom, och att Gud ändå har lagt ner så mycket förmågor i oss människor som vi liksom får utnyttja liksom nu med läkarkunskap och liksom det vi får göra för patienterna. Så det är ju, man är tacksam liksom vad människor kan idag och att det ändå är någon som har skapat oss som faktiskt har lagt ner de här förmågorna i oss människor. Det är häftigt. Och sen har det inte bara varit död, utan man också, ska jag skicka med, fått se väldigt mycket glädje. Människor som har kämpat för sina liv, som sen liksom 2 veckor senare säger tack för den här tiden, nu åker jag hem. Alltså, det är ju en seger. Liksom. Och där känner jag att det är någon som är med, som liksom har tänkt att det här livet är inte över. Och det är härligt. Så man kan ju, det finns ju många sidor av det. Fantastiskt. Spännande att höra dig och vad, jag känner att vi vill fortsätta be för dig, Frida, och för allt vad ni alla står i. Tack för att du vill dela. Tack att jag fick komma. Vi hör någon mer sång. Ett arv som ger.
Oj, jag blev lite berörd här utav både sång och vittnesbörd. Vilket hopp vi har. Att mitt i en ganska utmanande tid och utmanande värld så har vi ett hopp. Och hjälp. Vi får hjälpa så att ni inte glömmer det, att hålla blicken fast på Jesus. Idag ska jag tala lite kort bara om två teman i den kristna tron. Det ena är nåd och det andra är tjänst. Nåd och tjänst. Två stora ord. Och jag ska utgå från en berättelse som Jesus berättar i Matteus kapitel 20. Och det är en liknelse och jag läser den. Ty himmelriket är likt en husbonde som gick tidigt på morgonen ut för att leja arbetare till sin vingård. Han kom överens med dem om en dagslön på en denar och skickade dem till sin vingård. Vid tredje timmen gick han ut och fick se andra stå arbetslösa på torget. Han sa till dem, gå också ni till min vingård, jag ska ge er en rättvis lön. Och de gick. Vid sjätte och vid nionde timmen gick han ut och gjorde likadant. Också vid elfte timmen gick han ut och fann några andra stå där och han sa till dem, varför står ni här hela dagen arbetslösa? De svarade, därför att ingen har lejt oss. Då sa han, gå till min vingård ni också. På kvällen så sa vingårdens herre till sin förvaltare, kalla på arbetarna och ge dem deras lön. Men börja med de sista och sluta med de första. De som blivit lejda vid elfte timmen kom då fram och fick varsin denar. När sedan de första kom trodde de att de skulle få mer, men de fick också en denar. När de fick den klagade de på husbonden och sa, det där som kom sist har gjort en timma och du har jämställt dem med oss som har stått ut med dagens slit och hetta. Han svarade en av dem, min vän, jag gör dig ingen orätt. Kom inte du överens med mig om en denar? Ta det som är ditt och gå, men åt den sista vill jag ge lika mycket som åt dig. Får jag inte göra som jag vill med det som är mitt? Eller ser du med onda ögon på att jag är god? Vilken berättelse. Om nåd, den här ledaren, ägaren, visade nåd mot människor på olika sätt. Och om tjänst, att förtjäna och arbeta. Och det här är en berättelse som Jesus berättar. Han talade ofta i liknelser, typ påhittade berättelser. Och när han gör det så ser vi att dels så är de här berättelserna tagna ur vardagslivet. Människor kan känna igen sig. Visst, okej, kanske att vi här i kalla Sverige har svårt att känna igen hur man arbetar i en vingård. Och kanske inte så ofta att vi blir anställda som daglönare heller. Men just hela grejen, vi kan förstå berättelsen. Vi känner igen oss i lite olika personer i berättelsen. Men så det är ena sidan av liknelsen, men andra sidan av en liknelse är att det sker något oväntat. Att det dyker upp, ja, personen agerar på något sätt som är lite oväntat. Och så det finns en liten poäng i det hela. Och jag skulle säga att sån är Jesus också. Å ena sidan så känner vi igen oss i Jesus. Han är människa. Hans trötthet, hans behov av relationer, hans glädje över god mat och så vidare. Vi känner igen oss i Jesus. Han är människa. Vi ser det här i oss själva. Å andra sidan så är Jesus Gud. Han är helt annorlunda än oss. Och där vi inte riktigt kan greppa eller förstå allting. Och här finns det en spänning som är viktig för oss att bära med oss. Hade Jesus enbart varit människa, ja, då hade vi kunnat koppla av i hans vanlighet och likhet med oss. Vi hade lätt kunnat dissa honom som en vilken figur som helst. Kanske lite udda på sitt vis, men ändå typ som en av oss. Hade han enbart varit Gud, då hade vi känt avstånd och distans, kanske rädsla. Då hade det varit ungefär som för israelerna i Gamla testamentet. Att Gud var långt borta. Det var bara några få som kunde närma sig honom. Och då kanske man istället hade valt att leva sitt liv utan Jesus. Möjligtvis tar man in honom lite på högtider som jul och bröllop. Men nu är
Jesus både Gud och människa. Gud kommer nära, han bor med oss, han är en av oss. Han är helig och ren och god och kärlek och stark och mjuk och lyssnande. Jesus är med oss. Och i den här liknelsen så berättar Jesus om arbetare som får jobb på en vingård. Och han inleder då med att säga att med himmelriket så är det som himmelriket är likt när en vingårdsägare hyr in arbetare. Och så vill han beskriva Guds rike med den här liknelsen. Att vi ska förstå Guds rike lite grann. Guds rike som är så otroligt annorlunda mot vår värld, mot våra riken och samhällen. Jag läste en bok förra året som hette Det upp och ner på vända riket. Det är liksom så är det riket annorlunda. Det är inte som vilket rike som helst i den här jordiska världen. Och här beskrivs riket lite grann, Guds riket, i den här berättelsen. Här anställs ett antal arbetare på morgonen. De får ett löfte, du ska få en dagslön på en dinar. Och sen fortsätter vingårdsarbetaren att gå ut och söka arbetare under hela dagen. Så går han för att hitta fler som vill komma och arbeta hos honom. Och till och med när det bara är en timme kvar så går han ut för att hitta fler arbetare. Och så när dagen är slut så ska lönen delas ut. Och då blir de som kom först sura för alla får samma lön. Vare sig man har jobbat en hel dag i solen eller om man bara jobbat lite på kvällskvisten en timma så får man samma lön. Och jag kan sätta mig in i den surheten faktiskt. Jag kan känna igen mig lite grann, tyvärr. Också i vår, alltså skulle vi se det med vår världsbild så är detta otroligt orättvist. Jag menar, jag har ju vänner som jobbar som lärare, som har jobbat i massor med år och har erfarenhet och kunskap. Och så kommer in någon nyutexaminerad typ och får högre ingångslön än den andra har haft. Det är ju orättvist. Det är inte okej, tänker jag. Och det är väl därför vi har fackföreningar och allt möjligt annat. Men Guds rike är lite annorlunda. Och när jag tänker på mitt liv som troende på Jesus så känner jag mig också, tyvärr, hemskt nog, så känner jag mig igen i de här första vingårdsarbetarna. Jag vet särskilt en tid. För ett par år sedan så arbetade jag i Indien. Det var ett härligt arbete på många sätt. Det var mycket utmaningar och mycket spännande att jobba som lärare på en bibelskola. Men under en tid där så blev utmaningarna för stora, kände jag. Jag reste mycket, ensam kvinna reser runt i Indien. Det är inte helt tryggt att göra det. Trafiken är inte helt trygg i Indien. Och det är också, Indien är ett av de länder där förföljelsen mot kristna är väldigt, ett av de värsta länderna i världen. Så att jag kände mig ganska utsatt under en viss tid. Dessutom kom ett hot emot mig från en person som hotade mig till livet under ett par års tid. Och vid några tillfällen så drabbade det här mig extra hårt. Och jag minns att jag ringde en kompis och så var jag riktigt, riktigt tjurig. Och så sa jag, ungefär som de här vingårdsarbetarna, sa jag till henne så här, du, här tjänar jag Gud. Här lägger jag ner mitt liv liksom. Och jag åker ut här i farligt land och bla bla bla. För att människor ska få lära känna Jesus. Och vad får jag? Hot och farligheter. Och så vet jag att Gud, han kommer ändå, alla de här söndagskristna, de kommer minsann få komma in i himlen de också. Precis som jag. Här har jag slitit. Men de ska också få komma in. Det är väl inte rättvist. Och så gnällde jag lite där, kan man säga. Rätt mycket. Riktigt fult var det. Ungefär som den här. Det finns en annan liknelse som Jesus berättar om den förlorade sonen som står i Lukas 15. Det var två söner
och en familj liksom. Och den ena sonen lämnar hemmet och festar loss på arvspengarna. Och sen till slut kommer han på att nej, men det här var ju inte bästa livet. Och han har inga pengar kvar, och så tänker han, jag åker hem tillbaka till min pappa. Det är en lång story. Så kommer han hem, och den äldste sonen har ju troget kämpat där liksom. Arbetat hemma på gården. Och pappan ställer till jättefest för den killen som har varit borta. Och då kommer den äldste sonen, där jag också känner igen mig lite grann. Som då surt säger till pappan, här har jag tjänat dig i alla dessa år. Och jag får inte ens festa med mina vänner och grilla en get. Men du har en stor gödkalv för den här knasbollen som har gått iväg liksom. Och så säger fadern, så säger han, min son, allt mitt är ditt. Och precis så säger också vingårdsarbetarna, vingårdsägaren, till den här som klagade på lönen, så säger han, min vän, vi kom överens. Han kallar den personen för sin vän. Alltså jag tänker på nåd här. Jag tänker att Gud har nåd med en sån tjurskalle som mig. Som med en sån äldste son som kan sitta och tjura över lite att man sliter hårt i solens hetta. Men han har också nåd med de som har gått bort. De som har liksom vandrat långt bort ifrån honom, men som kommer tillbaka i sista timmen. Han är så god Gud. Han tänker på ett annat sätt. Vi kan tycka att rättvisa är si eller så. Men Gud, han ser till sin stora kärlek till oss människor. Så att vi alla får vara med. Han har en sån enorm kärlek. Det finns en öppen dörr att följa Jesus för den som är ung och för den som har levt länge. För den som är en revlevnadsmänniska och för den som har levt i sus och dus. För den som har, som kan den kristna tron och gått till kyrkan länge. Och för den som aldrig har bekänt Jesus. Det finns en öppen dörr att komma och följa och tjäna Jesus. Och det är nåd. Och det är så härligt att han går ut, den här vingårdsarbetaren går ut hela dagen. Jesus, han kallar ständigt på nya arbetare, ständigt på att du och jag ska komma och följa honom och tjäna honom. Det pågår hela dagen att vi får vara med och utföra det Gud vill göra i världen. Vilken nåd att vem som helst får vara med. Du får vara med, jag får vara med. Att vi får vara med hans uppdrag. Många idag undrar över mål och mening med livet. Och Gud kan verkligen ge mål och mening. Jesus kan ge dig det. Det har jag upplevt. Även när jag känner mig lite tjurig. Även när jag känner att det är utmanande. Så känner jag att Gud ger mål och mening med mitt liv. Och det är inte upp till mig och dig att ifrågasätta. Eller värdera vare sig de människor som Gud kallar att få vara med i hans, i det liv som han har, eller den lön som han erbjuder. Det är upp till honom. Jämförelse hör för övrigt inte hemma i Guds rike. Utan här är det nåd. I Guds rike får vi vara med och tjäna honom. Och nåd, du behöver inte göra ett dugg för att förtjäna Guds kärlek. Tjänst, Gud ger dig förtroende. Att stå med i hans arbete, stå till hans förfogande. Bland våra grannar, som sjuksköterska bland covidpatienter, bland släktingar, vår familj, och till och med som sur bibellärare i Indien, så får vi vara med och tjäna Gud. Får vi vara med och göra den här världen till en bättre plats så som han har tänkt. Ska vi be tillsammans? Herre, jag tackar dig för att du är så nådefull. Och öppna din famn för varje människa. Tack för att du kallar oss vänner, Jesus. Även när vi är tjuriga. Och tycker att det inte är rättvist livet. Så håller du om oss. Och allt ditt är vårt. Tack Gud för att vi får del av ditt rike.
Jesus, jag ber för var och en som lyssnar. Herre, jag ber att du ska uppenbara lite mer om vem du är. Hur god du är. Hur nådefull du är. Tack Gud för att du förlåter. Tack Gud för att du upprättar. Tack för att du helar. Tack för att du gör gott i våra liv. Och leder oss på rätta vägar. Herre, vi lägger våra liv i dina händer. I Jesu namn. Amen. Du får ta med dig den hälsningen. Han går aldrig förbi dig. Berättelsen sa att vingårdsägaren gick ut under hela dagen och kallade på människor. Han kallar på dig. Han går aldrig förbi dig. Tack för att du har varit med i vår gudstjänst idag. Och är det så att du vill ha kontakt med oss här i Falköping så kan du gå in på vår hemsida. Falköping, nej det var... Pingkyrkan.nu är vår hemsida. Och hör av dig där, det finns e-postadresser och så. Får jag avsluta med att be Herrens välsignelse för dig. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid i Guds Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.
sitt folk och hjälpt dem genom allt. När jag ser på mitt eget liv kan jag se Guds hand. Trots smärta och prövningar och ensamhet ibland. Min Gud är verklig, hans ord har kraft. Och i mitt inre finns en glädje jag aldrig förut haft. Min Gud är verklig, jag har bevis. Han har förvandlat mig, min Gud är verklig. När jag ser på hans skapelse, allt som han har tänkt ut för att ge oss harmoni med hela vår natur. Men det största under som finns, det gavs på ett kors.